Han springer från bilen och in, och när han kommer in så ska han springa runt och hälsa på all personalen, för de boende har inte kommit upp då. Så att, och alla ska ju klappa han och busa med han och ge han en massa godis. Så. Camilla Skålner Retriever, Remus och kollegan Annika Tranesband är sen en blandning Loke, följer båda med sina mattar på jobbet. Och Camilla och Annikas chef ser den positiva inverkan som hundarna har på de äldre och väger fördelarna före nackdelarna. Där är en personal som har allergi men kan vara i samma rum men kan inte klappa han. Så att än så länge så har det löst sig jättebra. Och vi har ingen boende som har någon pälsdjursallergi. Enligt Arbetsmiljöverket så är det arbetsgivaren som får bestämma om hunden är välkommen på arbetsplatsen. Och enligt en enkätundersökning som HD gjort får 40% av hundägarna i Nordvästskåne ta med sig hunden på jobbet. I alla fall ibland. Enligt Jessica Norling som har forskat om hundar på arbetsplatsen så ser de flesta arbetsgivarna den positiva inverkan som hundarna har. Men få arbetsplatser har en policy gällande hundar på jobbet. Något som hon tycker skulle vara bra att ha. Jag tycker att man borde tänka över det, därför att det är väldigt många, vart femte hushåll i Sverige har ju hund någonstans där. Och väldigt många hundägare som allra helst skulle vilja ta med sig hunden till jobbet om de fick. Och eftersom hunden har en så pass positiv inverkan på människors relationer och det sociala klimatet, så tycker jag att man ska tillåta det där det går. På Pålsjö Parks boende så är de båda hundarna favoriter. Jag älskar den, det gör jag. Jag älskar den, alltså den får lov till att klappa på benet. Om jag kommer en dag och inte han är med, så är det första de frågar, så är det, var är hunden? Och när vi går hem och vi säger hej då, så jaha, ska du gå hem nu? Det är precis som att jag kan inte hunden stanna. Jag fick gärna gå, men hunden kan ju stanna.